Varmt välkomna till EFN Börslunch. Det är onsdag och det är den 12 juni. Idag ska vi rikta blickarna bort ifrån den traditionella aktiemarknaden och snacka räntor, marknad och obligationer istället. Väldigt spännande. Bland nyhetsflödet så kan vi notera att börsen är ner något idag och att H&M-konkurrenten Zara har rapporterat och klättrar ett par procent på den aktien. Men som sagt, blickarna mot räntor. Väldigt roligt att ha Helena Lindahl tillbaka i studion. Varmt välkommen. Louis Landeman från Danske Bank och Ulrika Lindén. Fantastisk trio. Jag tänkte att vi ska börja i det stora och koka ner lite grann. Donald Trump tweetade. Vi brukar alltid börja våra program med de tweetsen för att de piggar upp så mycket. Senast så tweetade han att inflationen var väldigt låg. A beautiful thing. Det här är, finns det mycket att säga om. En sak är centralbankernas oberoende. Uppenbarligen är det politiska trycket på centralbanker väldigt stort. Men Helena, vi snackade inför det här programmet om att centralbankerna också är väldigt känsliga för marknadens reaktioner och rörelser. Ser vi liksom en generell trend att centralbanker är mycket mer blåser i vinden, så att säga? Alltså det händer ju jättemycket på marknaden sen årsskiftet och framförallt de senaste två åren sen Trump tillträdde. Men vi har liksom ett lågintensivt handelskrig som ligger bakom och brummar till och från. Och nu har det här handelskriget smittat av sig på någon form av teknologikrig. Liksom att man snackar om hur man ska kunna använda olika teknologier. Men för marknadens del så är det här väldigt störande, därför att det ligger bakom där hela tiden och sen så blommar det upp ibland och stör de finansiella marknaderna jättemycket. Och nu har vi kommit så långt i det här, de här handelsdiskussionerna att nu tror jag att väldigt många även på marknaden är väldigt svårt att förstå var vi egentligen står någonstans. Vad står Kina? Vad är det som är utfört och vad står på agendan och vad är liksom nästa steg? I marknaden gillar vi någon form av förutsägbarhet och det här är ju allt annat än förutsägbart. Men det är liksom intressant också med Trump. Han är ju ofta ganska på de här temana med sina tweets, får man ändå säga. Rätt. Nu tar han ju upp rätt. Precis. Low inflation är en beautiful thing. Det håller du med om. Jo, men precis. Nej, men att i början på året då var vi ju väldigt oroliga kanske mer för hög inflation. Att räntorna skulle gå upp pratade man ju väldigt mycket om. Och det skakade ju börserna och även påverkade vår marknad jättemycket. Nu är det ju tvärtom. Nu är vi oroliga för svag tillväxt, men att inflationen just är på nedåtgående och centralbankerna skiftar fot och säger att nu kanske vi ska sänka räntorna, framför allt i USA men även i Europa. Säger ju ECB att man skjuter på räntehöjningar och Riksbanken är väl på gång med samma. Men Erika, så här har det känts i flera år. Sen 2016 har man ju förväntat på att räntorna ska stiga upp. Men det blir aldrig så. Jag håller med helt och hållet att låg inflation är jättebra om man får tillväxt samtidigt enligt skolböckerna, det man lärde sig i skolan, såklart. Det man är rädd för är såklart att det blir deflation och det är det som centralbanken kanske har blivit lite för besatta av, att ha exakt den inflationen som de har. Men sen tycker jag också under det senaste året så har det blivit väldigt mer tydligt att som i höstas så sålde ju börsen av väldigt kraftigt och då går centralbankerna direkt och assisterar marknaden och blir mer liksom, vad ska man säga, så börsen rättar upp sig lite grann. Och nu har vi sett exempel på det i vår också, liksom att när marknaden reagerar då agerar centralbankerna antingen de kommer med tal eller om de ritar nya prickar eller nya Vi har en graf på det kurvor, faktiskt. Så reagerar de på ett annat sätt och mycket mer snabbt än vad man kanske har gjort tidigare. Nu är det ju för till och med så att marknaden ligger steget före. Här ser vi marknadens prissättning i grön och orange och amerikansk styrränta. Man väntar ju kraftiga åtgärder ganska snart ifrån Fed. Brukar marknaden vara rätt ute i såna här lägen? Marknaden har ju ofta mer rätt än vad centralbankerna har själva. Och det är rent av nästan marknaden som bestämmer, tolkar det som. Men det kan ju bli så att just det här att marknadens förväntan blir så stor så att man nästan känner sig nödd och tvungen från Fed att leverera på det här, för man är rädd för konsekvenserna om man inte gör det. Och då att hamnar i recessionsoron och tillbaka igen. Ni som här, vi pratar ju ofta aktier här och vi pratar ju om den här dynamiken väldigt ofta i aktievärlden också. Företagsobligationer, är de lite mer trögrörliga på att ta intryck av den här typen av information eller går det jättesnabbt? Jag ska nog säga att det är ganska liknande mönster på vår marknad. Alltså om man tittar på den här kreditriskpremien både i Sverige och utomlands, att den har följt ganska tätt på börsen faktiskt. Så att i höstas när det var sämre sentiment på börsen så gick våra kreditriskpremier upp och nu har det varit tvärtom då. Vi ska kolla på spreadarna snart, men vi hade en annan graf jag ville titta på först. Det var en svensk 10-åring.
Helena, du nämnde att den här är ju snubblande nära noll. Kanske går den under noll medan vi sitter här i programmet och pratar. Så kul för svenska staten att få låna ut pengar gratis. Är det bra eller dåligt det här? Någon? Det beror på vem du frågar. Ja, precis. Om du frågar Magdalena Andersson så är det en jättebra situation för henne. För hon kan låna hur mycket pengar som helst till ingen kostnad alls. Men nu lånar hon inte så mycket pengar och det är väl del av problemet så att säga. Men för långsiktiga investerare och pensionsförvaltare så skulle man gärna se att räntan skulle komma upp liksom till någon form av... Vi väntar ju alla på den här normalisering av räntan, att faktiskt räntan säger någonting, att det finns en riskpremie i den finansiella marknaden. Och det är svårt när den är liksom, jag menar, ända ut till tioåringen så är det nära nollan eller under, väldigt kraftigt under nollan. Och det är just... och det är väl det som man börjar förstå också, att den kommer inte komma i närtid. Utan att det är, vi har låga räntor och vi kommer ha det ett tag framöver också, eftersom vi missade den här chansen när vi var på väg uppåt. Att höja räntorna också. Skulle Riksbanken ha tagit chansen och höjt lite mer när man kunde? Det vet jag inte. Jag ska inte säga någonting om dem. Men de hade ju kunnat göra det. Ja, men nu kommer det att bli extremt svårt i alla fall att motivera någon höjning i närtid. Ja. Så är det ju. Så att, som du säger, den chansen är nog borta. Alltså. Ja, så då får vi... Men det är bra betyg för Sverige att räntan är så låg. Sverige kan låna pengar så billigt ändå. Hur ser det ut i Italien till exempel? Ja, det är lite intressant. Bara som en anekdot kan man ju nämna att Italien nu faktiskt femårsräntan är högre än Greklands. Och det säger väl någonting om antingen att Grekland har blivit bättre eller att Italien är sämre. Ja, både och ju. För Grekland har ju någonstans levererat på sitt program och liksom gjort det de ska. Nu ska det bli nyval i och för sig. Medan Italien, ja, då har vi en populistregering och man är mycket, liksom, uppenbarligen tycker att man tjänar på att ha bråk med EU. Och det kan man ju diskutera hur lyckat det är. För någonstans skapar man väldigt stort, vad ska man säga, misstroende hos båda parter. Så är det, kommer man i det läget att Italien verkligen får problem, så kommer det här kan bli läskigt, tror jag, vid någon tidpunkt. Läskig sommar. Apropå läskigt, när du var här sist i december då snackade vi om en stor omprisning på obligationsmarknaden. Det var just läskigt eller oroligt där ute. Sen dess har vi gått tillbaka lite grann. Det är risk on igen. Eller Louis nämnde spreadarna. Vi har en graf där också. Det var jätteläskigt. Jag var ju här i mitten på december. Det var ju i princip sista sucken utav dåliga kreditmarknader och dåliga börser. Sen dess har vi sett en återhämtning som ser ut så här, men det är svårbegripligt om man inte är en räntemästare att förklara. Så Louis, du kan väl guida oss? Ja, jag kan försöka. Så det här är kreditriskpremien som man får på olika segment på vår marknad. Så om man tar det som står WB så kan man säga det som en proxy för en high yield. Ja, vad man får extra betalt om man köper en high yield kredit kontra en statsobligation. Och då de här punkterna, så att det står 250 där till vänster, men då är det 2,5% kan man tänka. Så då ser vi att det har minskat om ungefär 0,5% sen i början på året, och vi ser liknande överallt. Så att vi är inte nere på liksom lägsta nivåerna här som ni ser, men vi börjar närma oss dem igen då, faktiskt, vilket är lite intressant. Lite som jag sett på aktiemarknaden, en stark återhämtning. Återigen väldigt likt. Och vad man kan konstatera här, alltså att när kreditspreadar går isär, då går de ju, som vi ser på grafen då, att de går isär väldigt kraftigt och väldigt snabbt. Men vad som har hänt den här gången det är att det också har spreadat ihop. Det har kommit ner. Inte lika kraftig rörelse som en netto. Och det brukar vi inte riktigt se, utan det brukar vara mer en långsam rörelse, att det tuggar sig neråt på något sätt. Är det rätt då att det är faran över nu? Det är ändå väldigt riskabla tider pratar vi om. Nej, men vad man kan se också med volatilitet är också att även kreditspreadar speglar ju inte alltid risken för default, utan det speglar ju också likviditeten på marknaden och väldigt mycket handel egentligen. Vi har inte så mycket i de här svenska spreadarna som precis. Vi såg här på fondflöden är det fondflöden, och framförallt när det är passiva fondflöden som kommer från ETF:er och så vidare, som liksom inte tar hänsyn till vad som är rätt värderat eller inte, och det har ju ökat jättemycket senare år. Vi har en graf som visar emissionsvolymer i nästa, som visar liksom att intresset för att ge ut företagsobligationer. Är det här i Sverige, Louis? Eller? Det här är i Sverige, precis. Så det här är hittills i år, den sträckade linjen, och sen är det några tidigare år. Så det man kan säga är väl att vi är ungefär på god väg. Att, ja, vi kommer landa förmodligen mellan 2017 och 2018. 2017 är det tidigare toppåret på svenska företagsobligationsmarknaden. Så att den är väldigt god. Intresset bara växer. Delar ni den bilden av intresset för obligationer?
Och vad den här grafen inte säger det är ju att men om man går tillbaka 10 år då var det väl knappt hälften av det som emitterad volym jämfört med idag då. Så att den här marknaden har blivit väsentligt mycket eller betydligt mycket större. Plus också en annan grej och det är att det är väldigt många fler och mer varierande bolag som använder den här marknaden för att säkra sin finansiering. Mm. Och det är ju någonting som har liksom smygit sig på oss under de senaste 5-6 åren att nu kommer det helt nya bolag som inte brukade vara med i den här lilla företagsobligationsklubben som var ganska liten om man går tillbaka 10 år. Men det beror ju också på att bankerna inte vill finansiera de här utan de vill hellre ge ut och då söker man sig till obligationsmarknaden. Och det är framförallt giltigt då för den myckna mängden fastighetsbolag som har kommit till marknaden. Mm. Och tilläggas där kan ju bara det här med Finansinspektionen som sa här om veckan att man ska höja riskvikterna för bankers utlåning till just fastighetsbolag talar ju för att den här trenden kommer ju troligtvis att fortsätta. Intressant. Ja. Hörrni, vi ska göra en liten utflykt, en liten paus i räntesnacket och göra en kort avvikare till aktiernas värld. Vi har nämligen fått ett vykort ifrån Norge. Det här rör sommarportföljerna som är ett kärt tema för regelbundna Börslunch-tittare. Och idag är det vykortet kommer alltså från Daniel Johansson, Norge frälst mäklare här på Handelsbanken. Han har skickat sin portfölj ifrån Norge och det är idel norskt i den, bland annat Nell, ett vätgasbolag aktivt inom vätgas och miljövänlig energi. De handlas ner ordentligt häromdagen efter en olycka, men han hoppas att de ska ta sig och bli ett turnaround case. Vi noterar också Aker ASA, ett oljetungt brett investmentbolag på norska börsen. Han är kort Norwegian, som är förstås ett flygbolag med diverse finansiella utmaningar. Ett högt oljepris kan drabba dem och flygskammen ska jag säga, kan också bli en motvind. Och slutligen är en lång norsk krona som man tror kommer att stärkas mot den svenska kronan. Bland annat handlar det om att han tror att Norges centralbank är hökaktig. Men jag tänkte att vi kunde använda den här segwayen för att snacka lite om den svaga svenska kronan. Här har man ju en dubbel dynamik. Du har faktorer som talar för en stark norsk krona. Och svenska kronan blir alltid svagare mot alla valutor. Vi har grafer på både Sverige, svenska kronan mot norska kronan och svenska kronan mot euron. Tråkigt för semesterfirarna förstås med svag svensk krona. Ska vi bli mer bedrövade än så? Jag tycker att det här semesterargumentet det kan vi bara stryka. Det är liksom inte, det är inte relevant att prata om att det blir dyrare att åka utomlands på semester. Utan det viktiga är här nu är liksom hur de svenska bolagen ska bibehålla sin konkurrenskraft framgent, långt in i framtiden. Och inte hela tiden bli, vad ska man säga, hjälpt av en ständigt försvagad svensk krona för att därmed upprätthålla sina vinstmarginaler. Så det är liksom det stora problemet som vi bara kan ta bort den där semesterdiskussionen en liten stund. Så kan vi liksom hamna liksom på rätt nivå. Och det... Håller du med? Är det här ett riktigt problem? Nej, men det är väldigt få som tycker att det är bra med en sån svag, om någon ens. Alla exportbolagen, alla som köper aktier. De är inte jätteglada det, de heller. Inte alla, för att, eftersom det skapar osäkerhet. Mm. Om det är långsiktigt. Och precis som inte bryr sig då. Nej, det är Riksbanken är väl då den som... Men ändå så känner man att nu har, liksom, jag menar, nu har kronan i princip försvagats kontinuerligt sedan 2015. Och det här var inte en debatt 2015, 2016, 2017. Men någon gång under förra hösten så började folk liksom bara titta till. Och bara, oj, vad hoppsan, vad har hänt här nu? Vad är vår svenska krona på? Att det börjar bli liksom en riktig debatt runt det här. Liksom att är vi nöjda med den här utvecklingen eller kan vi faktiskt göra någonting åt det? Kan vi knyta an det till er marknad? Påverkar obligationsmarknaden? Blir det mindre attraktivt att ställa ut en företagsobligation i svenska kronor till exempel? Ja, men det påverkar ju till exempel bland annat om du har ju haft utlänningar som kommer in och köper bolag i Sverige. Om man tar en sån sak, det påverkar ju förvisso även aktiemarknaden. Men på så vis kan man ju säga att vissa tyckte vi hade ju ganska stort förvärv i fastighetsbranschen nyligen att Blackstone var det väl som kom in och köpte. Och då kan man väl tolka det som att nu tycker de att det är väldigt... De kanske tycker att det är undervärderat i Sverige. Eller i alla fall ser väldigt billigt ut och givet en okej makrosituation, antar jag. Mm. Så absolut har det ju påverkan. Mm.
Och jag tror också det att man, det här har varit liksom en diskussion inom näringslivet och framförallt inom finansiella marknader. Men faktum är att jag tror att de flesta barn kommer att komma och fråga om de kan få sin veckopeng i euro. För nu sjunger förortsrapparna om att man ska casha i euro. Så att ni får vara beredda på det. Aha, barnen vill ha veckopeng i euro och rapparna tappar hoppet om svenska kronan. Vi ska runda av med lite gröna obligationer. Det är en jättefråga vi ofta återkommer till. Idag läste jag att Atlantic Sapphire, som är ett norskt landlaxodlingsbolag, ska ställa ut en grön obligation. Man kan diskutera hur grönt det är. Jag tror att Vattenfall är på väg ut med en grön obligation. Sticker säkert i ögonen på somliga. Säkert är att det blir fler och fler branscher som liksom förgrenas in i det här från att ha varit mest fastigheter i början. Har ni någon reflektion där? Nu har den här marknaden varit i full fart sedan 2012 ungefär. Och i början så var det liksom en liten marknad som höll till i hörnet på den finansiella marknaden. En liten nischprodukt. Men nu är det ju faktiskt en mainstreamprodukt. Och det är framför allt så i Sverige. Man har 40% av alla obligationer som emitteras i år är de facto gröna. Så att liksom, tåget är i full fart och göra liksom gröna obligationer till en mainstream-marknad. Och det som vi välkomnar ganska mycket är också vi som handlar med gröna obligationer, det är att det kommer fler och fler sektorer och fler bolag in till marknaden. Men det blir också svårare med. Kan man inte urholka för förtroendet då, om sektorer som anses vara smutsiga kommer in i det här också? Det är en marknad som är under utveckling och det innebär också att den kommer över tiden att regleras. Jag tror till exempel EU är på gång med någon form av ramverk för vad de anser vara grönt och sådär. Så att det kommer över tiden säkert att etableras regulatoriska standard. Så just nu har det ju varit en marknaden har drivit utvecklingen själv. Och det är väl naturligt och kanske bra i ett tidigt stadium. Men ju mer, större och mer mogen så kan man tänka sig att den blir mer uppstyrd. Så att säga, då. Och det är ju en ständig diskussion det där, vad som är en grönt och inte. Och nu får vi hjälp av lagstiftarna att landa i det, vad som konstituerar en grön obligation. Men faktum är liksom att om man investerar i en grön obligation så får man en högre en synlighet på vad man de facto investerar i. Plus att man får positiva externaliteter i att man får en miljöpåverkan på de pengarna man faktiskt lägger i arbete. Jag vill få in ett kort samtalsämne till. Ja, förlåt, eller hade du någon? Nej, men jag håller med Helena. Det är ett fantastiskt instrument på det sättet att du har transparensen och att du har. Och sen är det upp till förvaltaren att bedöma vad som är grönt eller tillräckligt grönt. För att ska... Nu snackar vi företagsobligationer. Men det finns många som anser att svenska staten också bör ge sig in i det här och ge ut en statlig grön obligation. Ja, jag tycker det var synd att man inte gjorde det när man hade chansen att vara först eller bland de första. Så det är väl klart att Sverige ska vara med där i den. Ja, absolut. Och bättre sent än aldrig om man kommer in nu. Men jag tycker ändå liksom att man missar poängen på något sätt. Det är att vara liksom en role model, att gå för att det här är rätt sak att göra. Inte så mycket att jag tjänar en punkt eller två eller tre. Utan, ja, just det. Håller ni med? Det känns jättekonstigt att vara i internationella sammanhang. Och där sitter en stor klick svenska investerare och en stor gäng med svenska företag. Och så lyser staten med sin frånvaro. Men nu fick man ju med att Riksgälden ska undersöka möjligheten att emittera gröna obligationer i 73-punktsprogrammet från januari när man bildar en regering. Så det ligger ju i pipen på något vis. Men vi ser ju också liksom att statliga bolag har tagit till sig det här och kommer säkert emittera i närtid. Så att, man får ha tålamod. Tålamod, men Riksgälden är på gång med gröna statspapper och intresset bara växer bland företagsobligationerna. Tusen tack alla ni som tittat på det här programmet. Imorgon ska vi byta fokus igen. Då ska vi snacka guld och andra ädla metaller. Det gör vi från vår Göteborgsstudio där vi gästas av Erik Strand och Anna Svan. 11.45 imorgon. Häng med då. Och tusen tack. Tack så mycket.